kan köra ensam kanske lite. För att jag brukar kunna ta det ganska mycket. Ja, men jag hoppar höbalar och sen så pikar vi tillsammans. Men då tajmar vi det här. Pikar han tillsammans, han i korridoren pikar tillsammans. Så på en gång så sen vet du att han kommer upp och dödar mig. Mm. Han är! Shit, han pushade. Nej, han de har B-sajten så spring dit. Sista B också. Sista B-sajten.